La Garelska Tate, tio år! Din hund. Hur länge har du älskat mig? Bryt! För satan, Charlie, du måste ju läsa yxans, den manliga aktrisens... Aktören. Tack! Repliker! Men Charlie snackar inte. Jaha, nej. Vad jävlar! Då får du läsa. Jag har älskat dig i 5,5 år. Bra! Charlie, skaka på yxan. Den är arg. Vad är det här för något? Vad ska du ta vägen? Ja, det är inget kul. Bra! Då hoppar vi jävla i mig till scen 15. En bengalisk knut som Sigge Deval måste lösa. Du kan ju inte hålla på så här. Du måste skaka för att den är arg. Vad är det som är fel? Temperament! Temperament! Jag har sagt till den Pelle just att skaffa kedjengång. Varför du inte vill? Temperament! Det är så fånigt! Fånigt? Är jag fånigt? Hallå, Sigvard! Varför väntar inte hon tills hon har sagt det där om Jönsson och sen kysser hon honom? Och sen är det så jädra knäppt att han har hatten på sig fortfarande. Den borde hon ta av honom, tycker jag. Haha! Där ser man. Nu ska visst både Kretti och Pletti börja regissera. Hur skulle det se ut om Sotar Murre kom in och satte upp en pjäs? Som fan själv, ska jag säga dig. Att ta av hatten! Det! Kan vi faktiskt prova? Det där, det är glatt. Kivingud. Det är på mig istället skulle lägga in en scen där författarinnan förtvivlat försöka få kontakt med honom. Men han varken ser eller hör. Mikon älskar honom. Han verkar både blind och döv när han står och slår i sitt uppslagsverk. Det är lika lite som han förstår att Kivingud är chewing gum. Förstår han att hon älskar honom? Fröken Blom, så dum jag har varit. Chewing gum! Förbaskat! Och därför ska jag älska dig. Strålande! Satan vad bra! Jag visste att Sigurd Wall skulle lösa den där jävla scenen! Du kan ju visa om ska sjunga sen, den manliga aktrisen. Aktören, Biffen, aktören! Och det satans underbara jävla slutet. Vilket genidrag av Sigurd Wall! Jag tycker det är fånigt. Vad fanns? Ja, det är snurr i rull. För det första är det helt fel att hon omfamnar en manlig aktrisen. Aktören? Ja. Och för det andra så borde ju Jönsson stå bakom draperi och se alltihopa. Annars är det ingen mening med någonting. Och för det tredje så är det här som ni går här på scenen så omständigt så gud i London. Först ska hon gå ut och hämta paraplyt, sen ska hon komma in och gå två varv runt en stol när hon lika gärna kunde stanna kvar där ute. Jaså! Lilla fröken Fanskap kanske har ett bättre förslag. Ja. Ställ Jönsson så man kan se han i glipan där och ta bort stolen och ställ Rita under ljuset på förscenen så blir symmetri. Och Rita, var inte så där pang på rödbettan arg från början utan låt det ligga och puttra på några grader under ytan så har du laddat upp för nästa scen där. Ja, ja. Det tycker du är bra. Ja, men det är bra, Sigge. Jag tycker också att det är bra, Sigge. Eller hur, chefen? Da. Det där, din lilla nippertippa. Det där är jävlar i mig inte konst. Det är exkrement, din imbecilla satmara. Din lilla frida kärringjävel.
Sigge Deval skulle hellre låta Sigge Devals hund regissera än en sån som du, din lilla vidriga flata. Vad ska du göra sen när det kommer en manlig aktris? Aktör. Jag vet, ditt fläskfnask! Din lilla femöresluder! Din lydeliga lesbian! Din satans jävla kakporfitta! Ursäkta! Sluta stirra på mina tuttar. Vad säger man? Ja, vad säger man? Bonjour. Jag har just avlägsnat en man som har förolämpat min fru åt det grövsta. Jag är din man och du är min kvinna. Inte nu längre. Varsågod, Rita. Och ta det lite lugnare nu. Magnaten, jag har chewing gum. Stopp, stopp, stopp! Tänker ni bära hand på Sigge Deval? Jag är ledsen, det är mitt jobb, jag måste slå dig. Jaså? Ja men slå på då, come on! Men ni kan jävlar i mig aldrig banka konsten ur Sigge Deval. Jag är ledsen, Sigge. Vänta! Vi måste väl för satan kunna komma överens om något, va? Vad vill du ha? Vill du ha en roll? Fan, biffen! Jag gillar ju dig, din jävla huligan! Jag gillar ju dig också, Sigge. Försök att tänka på något roligt. Så kanske det går lättare. Jag ska inte slå så hårt. Kör du inte! Vänta! Inte i ansiktet, jag är vid teatern. Jag har jagat runt hela staden för att få tag i det bästa chewing gum. Dolly kommer och älskar dem. Om det är någonting annat magnaten vill ha, var inte en främling, tveka inte. Det kan vara praliner, det kan vara fisk. Jag har chewing gum. Du är min fru. Hårdare kan du, biffen. Come on, ingen pardon. Slå Sigge Deval ur kroppen på mig. Såja, magnaten, lugn i gatan. Lugn i gatan, jag tror denna konflikt vill lösa. Bästa herr magneten, nu är jag utled på sutglada gangsters med pickadoller. Så, ge mig den. Ja, ni hörde mycket väl vad jag sa, herr Magnusylen. Satan, perkele, ge mig den! Så, nu ska ni höra på mig. Jag orkar inte mer! Jag börjar få ont i knogarna! Jo, buffen! Några smakar till klarar av! Jag känner att han är på väg ut ur mig! Sigge Deval ska lära sig en jävla läxa! Nu vågar jag inte slå dig mer, Sigge! Jag är rädd att du ska få allvarliga men! Jag förstår! Tack! Tack för det du har gjort i alla fall! Att boan kliar och att vi saknar en manlig aktris. Ja, aktör, tack Sally. Nu tvingas jag även stå ut med blomkålstinkande småhandlare som försöker spräcka mina trumhinnor. Vet ni vad, Hermanet? Ni skulle vara riktigt tjusig i kostym och ett blötlagda hår om ni bara var kan och gå i. Sluta! Gömma er bakom suten och gorillor. Hallå? Vänta, fröken Blom! Nu särper ni till er, annars... Hallå? Vänta, fröken Blom! De håller på att lösa en konflikt. God damn! Fröken Blom, vad gör ni? Jag står i begrepp att ta livet av mig!